Goddagens, Niklas här. Jag håller på att blanda lite drycker. Och det är på familjeservern här, niklashej.com som gäller. Och det är helt enkelt så att det är mycket aktiviteter när jag är neder och då behöver man brandskyddstryck bland annat. Dessutom så har jag lyckats få tag i ett sånt här widowskallhuvud. Isak har enligt uppgift ett huvud också och vi jagar ett tredje och sista huvud och sen så är det minsann dags för en widowboss fight här på, oj vad det laggar här nu på sån. Widowboss fight här nu på niklashej.com familjeservern. Tidigare idag hade vi faktiskt en på den avancerade servern, så hade vi minsann en widowboss fight också. Och det var faktiskt bara jag och Emil som hade den fighten där. Och ni vet kanske det här rummet där som vi hade gjort i ordning för ändamålet fungerade alldeles utmärkt. Widowbossen smet inte ut därifrån. Däremot så körde han fast i väggen där, så det blev faktiskt en liten tråkig fight. Den var rätt snabbt avklarad. Och så att vi lyckades besegra den där widowbossen ganska så enkelt faktiskt. Nu ska vi se här. Så. Den ska ha redstone också. Och sedan så har vi hälsa här. Som ska bli lite starkare. Så den ska ha glowstone. Många drycker blandas det minsann. Nu ska vi se här. 8 minuter. Brandskydd. Så häller vi regeneration. Nu ska vi se här. Omedelbar hälsa. Så snart blir omedelbar hälsa 2. Det gäller att... När man håller på att blanda dryck så ska man blanda mycket dryck på en gång. Och det är så himla tråkigt faktiskt. Nu ska vi säga, omedelbar hälsa. Jag ska göra en sån här splash potion som man kan kasta. Regeneration 2 minuter. Bra. Lägger vi ner den där. Rätt så många sådana regenerationsdryck och omedelbar hälsa 2. Och här kommer alldeles strax omedelbar hälsa 2 också. Det laggar lite grann här idag. Jag går inte riktigt om det. Jag vet inte vad som har hänt faktiskt. Så, snygga till här lite. Så nu har jag dryckerna färdiga. Det vi ska göra först här. Warp Nisse 3. Så ska ni få se här. Här har det byggts en sån här Iron Golem Farm. Och här ser vi att det är Max Oscar som står där inne. Och mosar såna här järnhjältar. Och det gör man, ja, han står AFK där nu. Men annars så man drar ju de spakarna som finns där inne. Faktiskt. Så att vi skulle faktiskt stå här. Nu var jag inte vi gör så här lite. För att jag ska kunna visa er. Titta på ben här. Nu står han AFK här. Det man gör då det är helt enkelt att man trycker på de här spakarna där. Så går de här järnhjältarna där och så spolas allt järnet ut där. Ja, sen tar man tillbaka spakarna igen. Smidigt va? Och han fick ju allt, alla godsakerna där va? Så att det var ju inga problem att jag gjorde på det viset. Så att vi byggde... Det var faktiskt Max och Oscar av alla grabbarna här som faktiskt började, tog initiativet här i, var det i fredagskväll eller i lördags, kommer jag inte ihåg. Och började bygga och gjorde färdigt den första av de, den här behållarna där nere va. Och sedan så var det faktiskt så att jag fuskade lite. Och använde den magiska träyxan som vi säger. Och World Edit-kommandon. Så att jag kopierade sedan den byggnationen där nere kopierade upp här. Och sedan så kopierade jag bort de två behållarna till den här sidan. Och sedan så födde jag upp byinvånarna också här till grabbarna direkt. Va? För att... jag kände att det skulle ta hela helgen här för grabbarna att träda ut det om de ens skulle göra det. Och sen så kommer de ändå bli ovänner, tänkte jag, om vem som ska stå för att ta
järnet här nere. Och det har varit rätt mycket bök och stök här faktiskt. Det är därför jag har fått bygga en sån här gång. Så att när man står AFK där inne så står man på en tryckplatta och så är det låsta dörrar här så att säga, va. Ja. Så jag har inte varit riktigt nöjd med det. Det var dessutom några lustigkurrar som kom på då att man kunde nu ser ni här, det följs igen i allt det här. Ja. Man kunde ju ta sig upp här då via någon steg och sådär, va. Som satt här på sidan, så kunde man komma upp här och hoppa ner där och sen skulle man komma in till järnhjältarna här i den här tunneln då, för man kunde komma under lavan och så vidare då, va. Och så var det vissa lustigkurrar som ställde sig där inne hos järnhjältarna. Och några av dem dödade jag bara och vissa andra skickade i fängelse. För det där var ju bara trams, va. Så att när, nu som Max Oskar, han står där inne, va. Så, och för att man ska få ihop en någorlunda rimliga mängder järn där, så måste man stå AFK där kanske en halvtimme eller så. Och då är det liksom inte lönt att stå i kö här och hålla på med TPA och hålla på och skrika i chatten och så vidare, va. Utan står det någon där inne så är det bara att bege sig härifrån. Det är liksom meningslöst. Så att, och tyvärr, va, så man får inte jättemycket järn av den där maskinen, va. Den är cool. Men saken är den att det är liksom, en sån här maskin är lagom för en person att ha egentligen, va. Så att det är fyra behållare här och det föds en järnhjälte en gång per 1,5 minut eller någonting sånt, va. Och man får en sån här fyra järnklumpar per järnhjälte, va. Så att det är inte speciellt mycket man får. Så att en sån här maskin, det är liksom, det är lagom för en person att ha egentligen, va. Så att ja, så behöver man järn så gräver man i gruvor helt enkelt. Yes, men det jag har sysslat med här nu rätt många timmar här under helgen nu, det är Warp for det 2. Och nu så ska jag dessutom göra game mode sådär, så att jag är inte i kreativt läge längre. Och här är ett fort där som jag har hittat och där jag har mosat ner en del väggar och satt ordentligt med golv och sånt som man kan springa här, va. Skulle haft lite snabbspringardryck med mig också, känner jag. Sådär, och då kanske ni förstår varför jag är uppe i 28 poäng. Dels har jag byggt med sådana här mursten där, va, och dels har jag slått ihjäl rätt många monster här. Och förhoppningen är ju då att lyckas samla ihop till ett sådant här Widowtonskalle till där, va, så att vi kan slåss mot bossen här. Även på den här servern. För det var som sagt bara jag och Emil som slogs på den avancerade. Och det var inte mycket till fight. Ni ska få se den här efteråt. Så ska ni få se fighten faktiskt. Men den var rätt snabbt avklarad. För att Emil stod från ena sidan av rummet där och sköld pilbåg. Och jag stod på ett annat ställe. Och den här widowbossen, han blev förvirrad och flög in i väggen. Och lyckades inte åstadade någon, kommer någon större skada på varken mig eller Emil. Så att titta här, här har vi ett sån här widot skeleton där, tyckte jag så. Och då var bara nej, där har vi honom. Så fick han mig också. Så, men ingen skalle fick han här. Så att, och de här Widowton-skeletonen, de föds på vissa ställen bara i de här forten. Och det är framförallt i korsningar i fortet, som typ det här, den här. Och även där borta där ni såg där trappen fanns. Där är också typiskt ställe där
Widdowton Skeleton föds. Och dessutom så krävs det då att man inte har satt upp facklor och sådär, utan det måste vara mörkt, va. Här ser ni dessutom, här står en till och väntar på mig. Men det blir ingen skalle där heller, nej. Utan man måste ju slå ihjäl hundratals sådana här. För att få tag i de här tre skallarna. Så det är bara yra omkring här. Och det är fortsatt många som frågar på mina YouTube-videor. Var är IP-adressen till servern? Men det är snälla någon, vi har ingen IP-adress till servern. Men vi har en adress till servern och det är niklase.com som gäller. Och om man inte känner mig sen tidigare och har spelat med mig mycket, så är det familjeservern som man är välkommen in på. Och då är det bara att skriva in niklase.com så kommer man till familjen. Nu ska vi titta när jag tyckte vi hade en... Hade vi inte en gast som låter här förfärligt? Jo, så att det är bara att skriva in i klassa.com så kommer man till familjeservern och så får man spela här och så. Det står ju sen att det visar sig att man är jätteduktig på att spela Minecraft och tycker att det blir lite för tramsigt att spela här för att det är lite för lätt att spela på familjeservern här helt enkelt. Så visar man att man är duktig på att spela på den här servern och sen så kommer jag bjuda in duktiga spelare till den avancerade servern. Saken är ju den att på den avancerade servern så är det ju inte mycket action, va? Så att det är ju inget ställe man kommer för att vara social och chatta med polarna på helt enkelt, va? Utan där spelar vi avancerad Minecraft istället helt enkelt. Det är det som är det intressanta där. Och vi ska... Jag får tillfälle att återkomma att visa upp mer från den andra servern efterhand. Som det händer roliga saker där. Som sagt, jag ska visa den här Widowboss-fighten från förmiddagen här faktiskt då. Jaha, men att få tag i fler sådana här skallar här nu. Ja. Nu ska vi se här. Man kan yra omkring de här gångarna rejält mycket. Alltså jag lär mig aldrig hitta i de här. Det gör ju för övrigt inte i gruvgångar och sådär heller, va. Så att därför brukar jag alltid sätta upp riktmärken som man kan gå efter. Och sen så är det ju koordinater som gäller när det är i världar där man inte kan göra warp. Men här på den här världen så kan man göra ordentligt med warp. Jaha. Ska vi se. Ska vi gå upp en våning här också, säger jag. Ingen bakom mig. Man får alltid ta en titt bakom sig minsann. 2 minuter kvar på min eldskyddsdryck där. Och Isak frågar här om jag har 2 huvud. Nej, jag jagar. Han är lite slö av sig, Isak. Han är nöjd här, han har hittat 1 huvud där, va. Så att... Nu vill han liksom att någon annan ska hitta fler huvuden här åt sig istället för att jaga själv. Nu ska vi säga här. Jag ser inga huvuden. Nej. Var det vi 1 minut kvar här nu på drickan? Ett förfärligt tjatande. Det var någon som kom och
slog ihjäl alla djur för några av grabbarna här innan. Det var lite störigt faktiskt. Hoppsan. Sån här liten fin, eller inte så liten heller, en stor magnet. Det var ju flera stycken dessutom. Det var lite besvärliga de här att hantera faktiskt. Man ska helst inte stå för nära dem faktiskt. Så kommer man att slå på den här pigzombie-man. Jag noterar att det finns vissa spelare som tycker om att slå på de där pigzombie-männen. Gör inte det, det är bara dumheter. För saken var den att det var någon som gjorde det då. Och sen så blev ju alla pigzombie-män alldeles som tokiga här. Samtidigt som det var fullt med Widget Skeleton. Alltså det var rätt många spelare. Det var 5 stycken spelare som tror jag som sprang omkring här precis nedanför. Faktiskt här där jag sprungit nu och slagit några Widget Skeleton också. Så det var väl 5 spelare ungefär som sprang där. Sen när jag kom hit där och gjorde Warp 42 där. Och kom hit så låg det liksom rester från 5 döda spelare utspridda över hela golvet där nere. Plus att det var 2 stycken Widow Skeleton som hade plockat upp Diamond Armor då och Järn Armor och dratt på sig där. Och ni kan tro jag hade en rejäl fight där för att lyckas ta död på dem och överleva själv. Och då rädda utrustningen som de hade plockat upp va. Så att den som hade tyckte det var roligt att slå på de här pigzombie-männen då, han gjorde ju verkligen en björntjänst för allihopa de andra va. Det blev verkligen inte roligt. Det var därför jag hade satt upp en dubbelkista där för övrigt. Så att i den dubbelkistan då så la jag ner alla saker som jag lyckades plocka upp. Nu ska vi se här, vad skulle jag göra för någonting nu? Skulle jag ta och göra mig ett nytt? Jag har ju 30 poäng här, så jag ska ta och fixa det. Wood. Men snälla någon då. Är det inte någon stackars pinna ens här? Så, nytt fint svärd. Och så 30 poäng. Så ska vi se vad det kan bli av det. Bane of Aethropods. Det här skiten som man kan ha mot spindlarna som är fullständigt värdelöst. Fire Aspect. Åh, vilket mög. Ja. Nåväl, jag ska fortsätta jaga såna här Widdeton-skallar här. Och som avslutning på dagens avsnitt här så får ni se min och Emils fight med Widowbossen från morgonen. Så håll till godo. Ha det bra allihopa. Hej då.